Tjena, YouTube. Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska ni få se någonting riktigt roligt, som vanligt. Det är så här att videon är kaos. Jag tillsammans med 15 följare eller fans kör Team Rumble med bananskinnet och jag ska försöka styra upp de här pojkarna till att sköta sig och lyda mig och det blir kaos och jag får ont i huvudet och jag blir illamående av allt oväsen, men jag hoppas ni gillar videon. Du som kollar har i uppgift att försöka lyssna hur många gånger de som jag kör med säger kebab eller kebbe och lämna en kommentar med ditt slutgiltiga alternativ. Hur många gånger säger mina fans kebab eller kebbe? Och gillar ni det jag gör så lämna gärna en tumme upp. Lämna gärna en subscribe. Tryck gärna på ringklockan. Adda mig gärna på sociala medier. Använd gärna min supporter creator kod så hörs vi i nästa video. Hej då! Det här är till en framtida video. 579 friend request. Förstår ni hur mycket det är? Ska jag testa sätta på party till open så ska ni få se hur många som joinar. Vill ni se det? Kolla nu här. Ska ni få se streamen? Det här är helt sjukt. Friends only. Boom. Så tar det typ 5 sekunder och sen kommer det bara liksom ösa in folk. Och tänk sen när jag accepterar alla de här 500. Hallå kebab. Tja. Hallå. Hallå kebab. Hallå kebab. Hallå kebab. Hallå kebab. Hallå kebab. Hallå kebab. Kebab. Hallå kebab. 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 Hallå. Tjena. Tjena kebab. Kebab. Tjena. Tjena. Oh my god. Vågar någon MVN-a? Ja! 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 Allihopa får ge shoutouts allihopa då. Kom igen, shoutout då. Välj YouTube understreck Sigge på YouTube. YouTube understreck Sigge. Jag vill ge en shoutout sen. Är den till Cypros? Cypros? På Snapchat. Adam King 0903. Va? Kan inte alla köra Playground eller något? Jo, har alla bananskinnet. Ja. Ska vi köra bananer i Team Rumble 16 stycken? Ja. Okej, sätt på er bananskal skin nu ni som vill. Vi ska ha in 16 bananer. Kom igen nu, bananer, annars blir ni kickade. Bananer, bananer, bananer. Bananer. Bananer, bananer, bananer. Banana, banana. Jag äter banan nu. Alla har bananer förutom kebab. Ska inte du köpa banan? Jo, jag ska ta på bananskinnet. Vänta lite. Men du har väl inte bananskinnet? Oj. Nej, jag har inte det. Du har ju bara bultar. Ja, skit i det då. Nej, men du, vi hörs någon annan gång då. Nej! Nej! Ha det bra. Nej! Nej, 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 nej! Men du kan ju vara ledaren. Ja, du kan vara ledaren. Ja, det är sant. Jag kan vara ledaren. Då kör vi. Ja, du är ledaren. Ja. Du har du var ledare. Är det du? Ja, du har du ledare. Du blir ledare av alla bananerna. Kebab, du är ledaren av alla bananer. Ja, jag är bananledaren. Ska alla gå på rad? Jag gissar det alltså, kebab. Alla har konga. Alla är konga. Det är väldigt läckert. Och sen så skulle du bli kickad för att alla måste ha bananskin. Och du har alla konga då? Ja. Konga och Antonija. Vänta, vänta. Om vi är 16, då kommer vi möta ett annat lag. Ett helt lag. Alla jag sa till min kompis att jag körde med kebab och han blev helt chockad. Då gör vi så här, vi landar där uppe till höger, längst upp till höger. Jag vet inte vad det heter, vad heter det stället?
Här. Jag vet inte om det är så länge. Åh, det är så där uppe. Vad är det? Steam is dead. Vad landar vi? Kebab. Vad landar vi? Vad landar vi? Jag vet inte vad det heter. Jag streamar också just nu på YouTube. Coolt. Nice. Kommer detta komma ut på YouTube? Det vet man aldrig, vi får se. Okej, nu ska alla luta. Ja, vi vill inte bli så på YouTube. Men kebab. Kan du säga... Men är det ligger blå tack här? Ligger blå tack? Oh, no, no. Jag har väl den. Kebab. Jag har ingenting. Ja. Varför inte du har med ett alltid fråga? Kebab, vill du ha min lila sniper? Nej, det är lugnt. Jag har redan börjat. Det var långt mot här. Kebab är den bästa youtubern. Nu måste alla lugna ner sig. Hallå, alla måste lugna ner sig nu om detta ska funka. Jag har inte bananskinnet. Ja. Ni ska vara så bra, eller? Ja, ni ska vara liksom som en militär. Ni ska liksom lyda. Ja. Okay. Ja, vi går in. Ja, kom här nu. Samling här borta. Vi ska börja gå. Kom till mig. Om allihopa kommer till mig. Jag är... Men var är du? Jag är mitt i... Steamy. Alla är väl steamy. Okej, kom här nu. Alla följer efter kebab. Ställ er här nu, alla bananer. Kebab, du låg blå tack. Nej. Kan alla kissa ut? Nej, det är min blå attack. Var är min blå attack? Okej, kan alla dansa konga nu? Och så går alla efter mig. Ja, jag ska bara hitta den. Konga, kom igen, konga. Jag måste hitta konga. Jag hittar den. Ja, vi väntar ju alla hitta. Alltså, det laggar avsnittet med. Och sen går alla ett led efter mig. Gå nu! Och så jag hittar inte konga. Så, men du kan ju bara alltså, gå in och så ser du vilken alla andra dansar. Ja, tryck bara på B. Kebab, du måste ringa. Kebab, du måste skydda oss också. Vi kommer dörra i stormen. Ja, jag vill bara se på här. Stormen! Ja, spring in. Skit i konga. Honom är långt där, men jag är inte så bra. Någon i mitt team har varit landat med maten. Kebab, kan du se här i mitt team? Kom nu. Det gör jag. Team Rums. Ja, men kolla på så här. Det här är vi kör Team Rums. Booyah! Vad sa du? Ja, vi har så här lite. Åh, vad skönt. Kände ni vad lugnt och harmoniskt det blev? Känner ni? Okej. Ska vi sätta på kebab bananviruset igen? Kebab, var börjar vi då? Var ska vi börja? Vad ska vi göra då? Var ska vi börja? Alla vi går för tidigt. Alla. Vet du vad? Men, om alla kan vi... går in i ringen först. Ja, vi behöver först gå in i ringen. Kebab, när vad heter det? När Isabelle kör i kasten så hamnar jag med henne sista gamen. Nice. Jag är här. Kom nu, ni får hänga efter mig, alla bananer. Jag har alla på båten! Ni ska liksom... Bananerna, kom här till mig. Ni ska skydda mig. Vi ska liksom skydda mig, jag är en drottning. Vad är du? Jag är ju här, bredvid. Ska vi skydda dig? Ja. Nu ska alla ska hoppa ut i ön. Hoppa ut i ön här borta. Kom nu, nu ska vi döda dem. Vi drar till... Ta han här. Ta han i havet. Skydda kebab. Aj, jag är 40 HP, jag måste säga. Aj, jag blir skjuten. Jag låter på dem. Jag kommer. In, döda dem. Bara slakta allt ni ser. Jag ser panon. Alltså, vi skyddar kebab. Ja, kan alla komma hit här och ställa sig här vid mig? Ja. Och så ska... Kom, ställ er här allihopa. Kom. Och så, lyssna nu. Och så går alla in i den på tre. Okej, 1, 2,
tre. Vänta, kebab, aj, vänta, jag kommer. Aj, jag har lagt. Nej. Bra, jag får ingen. Nej, jag får ingen. Nej, jag får ingen. Kriker. Kriker. Aj, hur bra, kebab. Jag snackar bara på kriker. Vet du vad, kan alla sätta sig i, kan alla sätta sig i en box? Kan alla sätta sig i en box? Detta kommer du på YouTube, vi har ljuskode kebab. En banan! Jo, kom in här, allihopa. Jo, data, 20 kronor till. Tack så mycket. Jag har en banan från andra laget. Håll väggarna nu. Håll väggarna. Håll väggarna, det är allt vi ska göra. Nej, vi ska inte skjuta. Bara håll. Håll väggarna, håll väggarna, håll väggarna, håll väggarna. Det är det enda ni ska göra. Vi ska bara hålla väggarna. Kom igen! Håll väggen! Bananerna! Håll väggen! Bra! Bra! Håll sitt håll! Håll sitt håll väggen! Alla bananer! Nej, jag når! Vi har vi med? Jag har bara 15 HP. Jag kommer där. Oh my god. Nej, jag dog! Okej, okay. Vi måste bygga en toa. Kom igen, bananerna. Ge ut. Nej. Där då! Där! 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 Aj! Latrad. Aj, jag kommer dö. Kuba! Vi stannar på fjol. Kan alla landa på detta droppet här borta? Bara öppna alltid droppet, bara landa på det. Det är ett dropp. Jag ser inte vad vi är. Men jag kan inte se ditt namn så jag vet inte vad du är. Nej, men jag är på något av droppen. Nej, jag inte gjorde det. Nej, jag kommer. Aha, oj, jag trodde han var med mig. Kebab. Han ville teama med dig. Okej, kan vi köra en konga walk nu då? Nej, jag dödade han. Vänta, vänta, jag vänta. Skjut alla som kommer. Skjut alla som kommer. Samling här borta. Sitt kvar i denna lådan. Sitt kvar i lådan och allihopa kom hit. Kom hit allihopa nu. Nej, han är död. Okej, nu. Jag tar det här. Döda alla som skjuter. Jag är där. Jag tar det här. Okej, konga dans nu så går vi. Konga dans så går allihopa på led. Konga, kom igen nu. Nej! Han sprängde alla. Bananerna nu. Han sprängde alla. Nej, han sprängde alla. Ja, kom här. Jag är, efter jag är uppe på berget nu. Kan ni komma till mig uppe på berget? Kom upp till berget allihopa. Kom hit här allihopa, upp på berget. Kan vi säga custom hide and seek? Custom hide and seek. Aj, jag blir sjuk. Alltså en fiende kör också, bananen. Så, okej, okay, kan alla dansa konga nu? Och så går vi ett led. Konga nu, skjut ingen, bara gå konga allihopa. Konga nu, och ingen skjuter. Bara gå, konga. Jag skyddar er. Jag skyddar er, jag skyddar er. Nej! Jag hinner inte gå till honom. Fortsätt konga, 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 jag har er, jag skyddar er. Kebbe, Kebbe skyddar dig. Jag är konga. Alla skjuter på mig. Nej! Jäger! Nej, bra jobbat! Wow, det var kaos! Kebab! Kan du köra en match till? Nej, nu måste jag fortsätta streama. Ha det gött! Hej då! Vänta! Kebab! Kebab, jag har frågat! Oh shit! Ah! Fick någon ont i huvudet? Är det någon som kan säga så här? Ja, jag fick ont i huvudet. Oh shit. Shit. Oh shit.